Nu blir det rotorflygning. Jaha, hur... Du brukar bara ta en sås och tjacka den, eller? Jag har ingen koll på vart fan du är. Ja. Jag kommer ner till det, ska vi se. Det är ingen jävla speedstar det här, vet du. Det är inga propeller som packat under över klockan. Nej, precis. Tyst och mysigt att gå. Lägg den cirka, jag ska se om jag kan komma in på det riktigt nära. Åh ja! Riktig rote! Den var riktigt nära. Och den fick vi på film också. Det tar knort och skit i luften. Snyggt det blir med solen. Jag var tvungen att bryta det. Vi ser om jag kan ståla ut den och se vad som händer. Lite höjdroder ska jag nog trimma. Jag vill gärna dyka. Och ekonomiflyga hemma, alltså. Ja, ser du? Har du dött? Ja. Ja, min hand. Ja, alltså. Men när min börjar gå lite med mjuka i luften. Nej, det flyger ju förbaskat fint, alltså. Ganska lite med höjdrodtrim, tror jag. Nu går han. Du, nu går han som en på räls den här. Verkligen. Toby, it's time to land. Va? Ja, verkligen. Ja, jag ska ju ge en snorning till oss, det är mysigt. Toby, it's time to land. Yes, då kommer jag för landning. Throttle
blocked.